33.30 eller 34.18 eller 42.30 eller 42.32. Det beror på vilken matte som du läser. För det kommunala vattnet får man i en kommun betala 1200 kronor plus 15 kronor för varje förbrukad kubikmeter. På kommunens hemsida finns två olika formler som man kan använda då man har förbrukat x kubikmeter på ett år. Som ni ser här nu, ska jag göra det större så att ni ser ännu bättre. Så, den första är 12 000 dividerat med 15x dividerat med 12. Vad betyder den? Vilka kostnader beräknas med dessa två formler? Förklara. Den här första, då beräknas man hur mycket kostar kostnader, säger jag bara. Kostnader för. Den här första. Kostnader där per månad. Varför det? Därför de har dividerat med 12. Den här är kostnader per kubikmeter. Varför det? Det här är per kubikmeter, ja. 15 kronor per kubikmeter. Och sen dividerar vi med kubikmeter. Det måste vara kostnaden per kubikmeter.